Välkomna hit. Jag är bekymrad över utvecklingen i Sverige. Där det är för många som inte kommer in på arbetsmarknaden. Där tryggheten sviker för många. Där Sverige tappar mark i världen som jobbskapar land. Och detta är en orolig värld som ställer nya krav dessutom. De kraven möter inte den svaga regeringen Löfven. Och det vill vi moderater göra någonting åt. Mer än vad vi har gjort hittills. Det är därför jag vill att vi före 2018 ska vara beredda att agera gemensamt som allians med gemensamma budgetförslag. Det skulle Sverige behöva. Det handlar om reformer som inte kan vänta till efter 2018 med att börja genomföras. Om just se till att säkra tryggheten och få fram fler poliser. Om sånt som gör att Sverige kan skapa jobb i hela landet. Och det handlar ju om att också stoppa de nu väldigt skadliga förslagen mot svensk ekonomi som är på väg fram. Det kan vi göra snarast om vi agerar gemensamt. Jag vill att Sverige ska få en ny alliansregering. Jag vill att vi ska öka tempot ännu mer. Vi har lagt flera gemensamma förslag, men jag vill att vi är beredda att agera skarpt och detta även före 2018. Jag vill att nästa regering ska bestå av oss. Det skulle vara den absolut bästa regering som Sverige skulle kunna få. Men vi kan inte avstå från att agera i frågor som är viktiga för Sverige när vi har så stora problem som behöver lösas. Jag vill säga en sak som jag inte vill. Och det är att inleda regeringssamarbete med Sverigedemokraterna. Eller Vänsterpartiet. Det är två partier som inte passar i en regering i Sverige och som inte kan ta det ansvar som det innebär att leda ett land, inte minst i osäkra tider. Det är inte mer aktuellt idag än vad det har varit igår och där vill jag vara mycket tydlig. Däremot så vill jag inte att vi ska låta någon i Sveriges riksdag hindra oss från att driva våra förslag och söka stöd för våra förslag. Jag vill genomföra så mycket moderat politik och allianspolitik som möjligt. Det är det vi sökte väljarnas förtroende för 2014. Det är det vi söker väljarnas förtroende för framöver. Och det är det vi måste visa att vi menar allvar är och också är beredda att göra. Det betyder ju att inte låta något partis stöd hindra oss. Och det betyder ju att vi är öppna för att i riksdagsarbete söka stöd för moderata och alliansgemensamma förslag i enskilda frågor där förutsättningar för det också finns. Det handlar om skillnaden mellan regeringen och riksdag. Regera landet måste man göra utifrån en värdegemenskap och utifrån att kunna ta ansvar gemensamt. Riksdagsarbetet avgörs i ett politiskt landskap som är ett annat idag än vad det var för 10 år sedan. Och vad man än tycker om den saken så har alla partier att förhålla sig till det. Och det är så här vi moderater vill agera. Vi vill se mer moderatpolitik, mer allianspolitik. Och vi tycker inte det är rimligt att vänta till efter 2018 med det på det sätt som hittills har gjorts. Sverige kan inte vänta och vara låst av gamla låsningar när Sverige behöver reformer som vi faktiskt har lagt på riksdagens bord. Frågor på det? Vad är det som gör att du har kommit fram till det här? Att vi har en utveckling som är för skadlig och att vi i Alliansen och Moderaterna har gjort för lite åt det. Vi behöver mer, inte för vår egen skull utan för Sverige. Vi måste få fler i arbete, vi måste komma ur poliskrisen och säkra tryggheten. Och vi måste kunna agera och inte låta det vänta till efter 2018. Det är ingen hemlighet att det här är Moderaternas förslag. Vi har i alliansformatet olika uppfattningar om det här som det är idag. Men det jag vill är att vi ska kunna agera redan i år. Och det kan ju till exempel handla om gemensam reservation i riksdagens finansutskott. Det är ju en diskussion som måste föras i utskotten och i finansutskottet i det fallet. Men det här är vad jag och Moderaterna vill så snart som möjligt. Förlåt, Johan.
Att regera och att utforma en budgetproposition, det gör man ju i regeringsställning, och den har vi ju inte vunnit än. Den förlorade vi som bekant sist, och där är vi inte. Och det är därför vårt gemensamma alliansbesked hittills också har varit att vi måste forma en regering innan vi kan lägga en budgetproposition. Det är regeringens jobb. Och jag vill inte inleda regeringssamarbete eller budgetförhandlingar i regeringsställning med Sverigedemokraterna. Däremot behandlas ju regeringens förslag, sittande regerings i det här fallet då, i Sveriges riksdag. Där vi hittills har avstått från möjligheter att påverka i rätt riktning, tycker jag. Nu är det förslag fram om till exempel kraftiga skattehöjningar på jobb och tillväxt som vi skulle kunna stoppa med gemensamt alliansagerande. Och det här är ju en diskussion som vi måste föra. Där det finns olika uppfattningar nu, men det här är Moderaternas uppfattning att det behöver göras eftersom konsekvenserna är för skadliga. Men kan du precisera lite det här med SD och... Jag förstår faktiskt inte riktigt inledningen där. Det låter som du är ändå beredd att acceptera stöd för att klara det här. I frågor där det finns förutsättningar att till exempel vinna majoritet, vi ska låta oss hindras av det ena eller det andra partiets möjlighet att stödja det. Det är vad det handlar om. Och nyckeln till det är skillnaden mellan regering och riksdag. Jag vill inte inleda regeringssamarbete. Jag vill inte förhandla budgetproposition till exempel. Men när nu på våren lagstiftningsförslag, motioner med mera ska behandlas och regeringens propositioner ska behandlas i riksdagen, så är det ju så att här sitter 8 partier. Och det har hittills varit så att det har varit ett väldigt skuldbeläggande när den ena ledamoten talar med den andra. Men min uppfattning är att vi måste inse att riksdagen har 8 partier och att vi från moderat håll och från allianshåll ska göra det vi kan för att söka stöd, inte minst i utskotten, för våra förslag. Till slut är det sin egen politik man får stå till svars för, men då också kunna genomföra. Kerstin. Jag undrar, har du övriga allianspartier med på det här? 2, kan du berätta vilka konkreta förslag under våren är ni beredda att stoppa med det här agerandet? För det första så är det här ett moderat förslag. Det här är vad Moderaterna vill göra. Det är ju min uppgift att kunna redogöra för vad vi har för gemensamma allianspositioner. Det här är inte en sån än, men det vill jag att det ska kunna bli. Det är såklart en diskussion vi måste föra och som också måste föras i respektive alliansparti. Men när väljarna undrar om vi menar allvar och när Sverige har så stora problem som just nu inte löses, då tycker jag att vi ska vara beredda att agera skarpare. Det är Moderaternas förslag och det är jag som presenterar det nu, och jag vill att det ska kunna bli gemensamma alliansförslag. Konkreta exempel har jag nämnt ett i veckan på radion, bostads- och bullerförslaget. Och det nämnde jag av det skälet att där fanns det färdigberedda lagförslag framtagna. Lagstiftning är ju seriöst och kräver beredning. Och i det här fallet så fanns det ju alliansgemensamma förslag förut som kan genomföras ganska snabbt. Om de då vinner en riksdagsmajoritet, då ska man inte låta den hindras av att det är ena eller andra partiet som skulle stödja det om de vill. Det får de svara för. Varför ena eller andra partiet röstar som de gör, det är ytterst upp till varje parti att ta ansvar för. Kan du säga vad som ingen vill säga? Nu behöver jag... Ja, jag har flera medarbetare med mig som kommer börja skrika om jag blir allt för riksdagsteknisk. Så jag ska försöka fatta det ändå kort och liksom enkelt. Men på våren behandlas ju lagförslag, propositioner och motioner i gängsordning. Där alla 8 partier får säga vad man vill och tycker om dem och sen röstar man. Egentligen är det inte krångligare än så. Men har varit där det emellanåt har undvikits att lägga skarpa förslag av rädsla för hur det ena eller andra partiet skulle rösta. Där menar jag att kan man få majoritet för lagförslag till exempel, så ska man kunna få det i frågor där det finns förutsättningar att komma överens. Nu glömde jag den andra frågan. Förlåt. Det andra var hur det blir i höst då. Ja. För att det är ju det som har varit då. Och det är den andra. Budgeten, det är ju så regeringen, den här minoritetsregeringen, får igenom sina förslag. Ja. I stort,
Ja. Och då är frågan, hur gör ni där? Om ni lägger den gemensamt så finns det möjlighet för SD att fungera. Ja. Och det är ju då, det är ju skillnad mellan vår och höst i riksdagen egentligen strängt taget. Nu blir det ju behandling av det ena sakförslaget efter det andra i alla riksdagens utskott på våren. Hösten är budgetsäsong med budgetpropositionen i centrum. Den läggs av regeringen på riksdagens bord och sen röstar man. Först och främst i riksdagens finansutskott. Där jag skulle vilja se, det är vi inte överens om än, men det skulle jag vilja att vi kan bli. En gemensam alliansreservation, för då skulle vi också kunna stoppa till exempel skadliga skatter som hotar jobb och tillväxt. Sen är det återigen upp till varje parti att förhålla sig till de förslag som då ligger på utskottets bord och sen kammarens. Och det är de som ansvarar för hur de röstar. Om SD då röstar på ert gemensamma budgetförslag i höst, då har ni ju chansen att själva regeringen i alliansen redo att ta regeringsmakten. Är ni beredda på det? De första jag ringer i det läget och talar med då är naturligtvis allianspartiledarna. Det är ingen hemlighet att det här är ett moderat besked och vi är ännu inte överens om hur vi skulle agera i det här läget. Men jag tycker att vi i så fall ska vara beredda att ta regeringsansvar även om det är svårt, även om det är en tidpunkt vi inte hade planerat. Men man måste vara beredd att utsätta sig även för svåra lägen om man menar allvar med att ta ansvar. Ja, vi måste vara beredda att agera när läget kräver det. Det stämmer ju att vi har politikutvecklingsarbete kvar att göra. Men det är också sant, som ni såg bara häromdagen, att vi redan har tagit fram ett antal gemensamma förslag. Varje parti, våra fyra olika partier och vi gemensamt har kommit en bra bit i politikutvecklingen. Och skulle ju redan idag ha betydligt bättre ekonomiskt politiska förslag för jobb och tillväxt än vad regeringen har. Sen skulle vi behöva lägga fler och vilja lägga fler alliansbudgetar. Det är ju min ambition. Kan du beskriva på vilket sätt ni har varit lösare för att lägga fram politik som skulle kunna få stöd av Sverigedemokraterna? När alliansen avstår eller har avstått från att lägga gemensamma förslag eller yrka på dem för att det annars har kunnat bli majoritet med sverigedemokratiskt stöd. Det finns sådana exempel. Det har funnits också diskussioner ända sedan Sverigedemokraterna med sina extrema rötter kom in i riksdagen om hur man ska agera och så vidare. Och jag tycker vi ska lämna dem bakom oss. Det är politiken som ska avgöra vad det blir för beslut i Sveriges riksdag. Det har väljarna rätt att förvänta sig. Och då har riksdagen 8 olika partier. Det är ett antal av dem som jag inte håller med. Det är ett antal frågor där vi inte alls håller med varandra och sen röstar man. Skilj på riksdag och regering och i riksdagen äger 8 partier ansvar för hur man agerar. Här vill jag se mer av alliansagerande utan att låta risken att ena eller partiet röstar för våra förslag begränsa oss. För vi behöver mer allianspolitik. Det skulle jag gärna få och där är vi inte än. Men syftet med mina förslag idag och det jag säger till er idag, det är att få fram mer moderatpolitik och mer allianspolitik. Ju mer allianspolitik vi kan genomföra i riksdagen, desto bättre för Sverige och jobben. Men ska ni då agera ungefär som i förra mandatperioden när de rödgröna gick ihop med Sverigedemokraterna och stoppade brytpunkten? Är det så ni tänker du agera mer framgent? Nu får medarbetarna förlåta, men blir lite riksdagsteknisk ett par sekunder igen. Jag var ju, det är nog välbekant för flera av er, jag var mycket kritisk till det agerandet eftersom det hotar fundamentet för hur man faktiskt beslutar om budgetpropositionen i riksdagen. Det tycker jag tycker inte att man ska göra den typen av utbrytningar och om det är vi också överens med Socialdemokraterna och blev i somras. Däremot behandlas ju regeringens budgetproposition i riksdagen på normalt vis och där finns det ett antal möjligheter. Först i samband med rambeslutet att reservera sig i finansutskottet och i steg 2 när utgifterna ska beslutas i riksdagen så är det ju vanliga riksdagsbeslut om hur det ska ske. Den budgetordningen gäller och det är det man håller på med här i huset hela hösten. Göran. En
Alltså i frågor där enskilda frågor där det finns förutsättningar att komma överens, så tycker jag inte att vi ska utesluta att bilda majoriteter med Sverigedemokraterna. Det betyder ju att man måste prata med varandra i utskotten. Visst gör det. Men återigen så vill jag inte inleda regeringsförhandlingar eller regeringssamarbete eller budgetförhandlingar. Om Sverigedemokraterna skulle vara beredda till exempel stödja våra bostadsförslag i riksdagens civilutskott, då tycker inte jag att man ska fortsätta som det har varit förra åren att säga att nej, det kan vi inte prata om för ni representerar det här partiet i Sveriges riksdag. Det är den låsningen som jag faktiskt vill häva, eftersom vi har det parlamentariska läget vi har de partier vi har och det politiska landskap som vi har som är ett annat än det var förr. Nej, ja, det vi vill är ju att genomföra så mycket som möjligt av moderat politik och allianspolitik, och vi är inte beredda att överge våra värderingar. Ja, det kan ju komma lägen då i civilutskottet där det ligger olika förslag bredvid varandra och som ser något olika ut med möjligheten att bygga fler lägenheter. Då tycker jag att vi ska vara beredda att få fram majoritet för det som bygger flest lägenheter. Det är sakinnehållet och politiken och resultatet som ska avgöra. Vad tycker jag? Inte mindre. I det första skulle jag titta runt bland utskotten och motionsbehandlingen. Det är en generell formulering här när man tittar på hur man agerar i riksdagen. Det är inte alltid votering heller, utan titta i utskotten. Men vi får ju daglig kritik för och frågor om, vill ni det här på riktigt? Och på det är mitt svar ja. Jag vill genomföra moderat politik och allianspolitik, och tvivlen om det vill jag minska. Det är också i det läget som jag har fattat det här beslutet och vill att det är så här vi agerar framåt. Och det är inte för min skull eller mitt partis eller för spelets, utan för att här går utvecklingen för långt åt fel håll och vi gör för lite åt det. Det är det jag vill ändra på. Det problemet är ju att utvecklingen går åt fel håll och den inte bryts. Vi gör för lite åt det, och det beror på att vi inte använder de möjligheter som finns i riksdagen att agera. Och det tycker jag att vi ska för att få fram bättre resultat. Syftet är att kunna genomföra mer allianspolitik. Det är ingen hemlighet att vi hittills har haft olika uppfattningar om detta. Men vi måste göra mer för att visa att vi menar allvar. Att vi är beredda att genomföra allianspolitik. Och jag tycker vi ska göra mer redan i år för att stoppa ordentliga hot mot jobb och tillväxt som annars faktiskt går igenom. Men min uppgift som moderat partiledare är ju dels att vilja ha ett så gott allianssamarbete som möjligt, kunna bilda regering tillsammans. Och det är fortfarande min ambition. Jag vill hålla ihop alliansen, det vill jag också kunna göra efter valet. Men att bara stå till svars för vad vi hittills inte är överens om svarar inte tillräckligt väl på vad vi vill. Och jag vill tala om för er vad vi moderater vill göra, och jag vill också tala om för er att det behöver ske mer nu. Därför att utvecklingen rör sig för mycket åt fel håll och vi gör för lite åt det. Jag vill inte inleda regeringssamarbete med Sverigedemokraterna, och därför måste vi i det läget ha en diskussion i allianspartiledarkretsen om hur vi kan agera, och den börjar där, därför att det är de jag allra helst också vill regera med.
Idag saknas ju parlamentariska förutsättningar för att bilda en alliansregering. Men de första jag vill tala med i det där läget om hur vi ska agera i ett exceptionellt och problematiskt läge, det är alliansens partiledare, och den diskussionen måste börja där. För jag tycker att en opposition måste vara beredd att agera och ta ansvar även när det inte blir som man har tänkt sig, eller även när ens agerande som man står för får konsekvenser som är svåra och besvärliga. Det är då det politiska ledarskapet prövas. Och jag skulle allra helst då i det läget se att vi inom alliansen kan finna de bästa vägarna framåt. Ett förtydligande bara. Ni kommer alltså inte att lägga en gemensam budget i höst, alltså i alliansen. Utan ni kommer att reservera er på det sätt som du beskrev tidigare. Jag nämnde reservation i finansutskottet som ett exempel. Det är ju fara med att bli lite teknisk. Jag vill att vi... Det måste vara tekniskt. Du måste ju kunna förklara för oss som följer det här arbetet. Ja. Nej. Det är fräckt mot de som vill försöka förstå vad du säger för någonting. Det är därför jag nämner reservationen. För det är ju ett liksom, möjligt medel. Det är inte vi som avger budgetproposition, utan det gör regeringen. Och när den kommer till riksdagen kan vi stoppa de värsta skadorna mot jobb och tillväxt genom att agera gemensamt i alliansen. Det är därför jag vill säga det här nu, och det är därför jag vill göra det här nu. Och det är ännu inte ett gemensamt alliansbesked. Men det vill jag att det ska bli, därför att då och med de andra allianspartierna. Men det tekniska här är ju faktiskt helt avgörande. Mm. Det räcker inte med att ni fäller regeringens budgetförslag med reservation. Då måste ni ha ett alternativ. Mm. Det är därför jag vill att vi ska ha gemensamma förslag. Vi ska lägga en gemensam alliansbudget. Det blir ju en gemensam, alltså följdmotion måste man ha till grunden, rimligen, för att kunna agera skarpt i finansutskotten. Men vad du säger, du säger ju inte att ni lägger en gemensam alliansbudget. Det har du inte sagt än. Kan du inte säga det? Nej, tyvärr. Därför att det är ännu inte ett gemensamt besked. Och ibland är det min uppgift att redogöra för vad vi har för gemensamma besked. Och däremot så har vi då inte än ett gemensamt besked om det här. Det skulle jag vilja ha och ge och få. Och vägen dit har ju bara börjat. Men vi behöver göra det, och jag tycker att alliansen behöver agera mer och skarpare än vad vi hittills har gjort. Det är därför jag säger det här. Men ditt mål är det att fälla regeringen före valet 2020? Mitt mål är att bilda en alliansregering och få igenom allianspolitik så snart som möjligt. Ja, jag har informerat dem. Samtalen brukar vi hålla mellan oss. Det är ingen hemlighet att det här ännu inte är en gemensam alliansuppfattning. Och de får svara för sig. Men syftet med det här, återigen och till sist, det är att vi måste kunna genomföra mer allianspolitik. Det är därför jag gör det, och den diskussionen vill jag fortsätta föra med alliansen.